hemmabygge som jag har satt ihop 244-40 och ersatt en 79-20. Den här har betydligt bättre dragförmåga än en 79-20. Ingen särskild anledning, utan det var bara att jag berättade för mina vänner att man skulle ha gjort en tandem, och sen var jag tvungen till att göra allvar av det när jag hade pratat om det. Så förra vintern fick jag leta upp en media så att man kan utgå ifrån. Det är egentligen den viktigaste punkten, så är det själva median, att man har en vettig vändradio. Kopparna kan pendla mellan varandra, ja. Både koppling, växling. Växlingen är där två vajrar och gasen är där då en vajer. Men det kommer väl till att modifieras efterhand. Vi kör vårbruket, men genast så hittar man grejer som man skulle vilja modifiera. Bägge traktorerna är ju med powershift, åttastegad växellådor. Nu här i stubben så har vi kört i sjuans växel och på 1600 varv. Det är precis som de hjälper varandra. Det blir ett kolossalt vridmoment. Om det är att man lägger ihop cylindervolymen eller vad det är som gör det, men vridmomentet är enormt. Däcken som vi har monterat är Goodyear, som egentligen endast säljs på den amerikanska marknaden. Det är efterföljarna till de man hade här på 70-talet, 23-graders mönster. Ja, det är ett rent präriedäck. Köra ut i ett vått betfält är inte någon jättebra. Och sen är dubbelhjulen som är original John Deere med hub och plåtfälg som är förskjuten. Disken är väldigt förskjuten, den är nästan utanför kanten. Och det är tur att det är så stor förskjutning, för i Europa har man ju som regel bara de här korta axeltapparna. Så att det är nätt och jämnt att det går att montera. Eller rättare sagt, det är precis det går att montera. Man gör det gärna lite för starkt när man försöker bygga ihop någonting. Behöver man draghjälp, vilket jag inte tror, så kan man mycket väl koppla i där. För nu är du fäst i de här balkarna som är ett par lastarmar från en Parka 654. Så de håller nog att dra i. Ja, det är från en L45. Den tysk byggda före detta Settelmeier, där du har pendlingen i median. Nu är ju inte traktorn eller traktorerna färdigbyggda än. Som sagt, det är en massa som man skulle vilja förbättra och förändra och måla. Och det är egentligen i provkörningsstadiet än så länge. Men det jag hade tänkt, jag skulle sätta tillbaka golvet i den främre traktorn och även sätta en original sits med vinylklädsel, en gul. Så är det någon som vill åka med någon gång, så är det ett bra passagerarsäte där framme.